Det finns många i Sverige som lider av en nätstörning. Personer mellan 13 till 30 år anses ligga i riskåldern. De personer som drabbas av en nätstörning har det ofta mycket svårt, både fysiskt och psykiskt. Att vara drabbad av en nätstörning innebär att ha allvarliga problem med vad och hur man äter. Det här komplicerade förhållandet till maten och kroppen. Det är inte alltid lätt att upptäcka eller lätt att bemöta för de som finns i närheten. Det dyker ofta upp frågor som: vad ska jag säga? Hur kan jag hjälpa till? Innehållet i Frisk och Fri hjälper till att besvara de här frågorna och ger dig som arbetar med personer i riskåldern verktyg för att upptäcka problemen i rätt tid. Det kan till exempel handla om att utforma en handlingsplan i arbetet med ätstörningar, eller hur du som ledare eller pedagog inom förenings- eller idrottslivet kan förmedla hälsosamma ideal. Materialet tar också upp självkänsla som en viktig byggsten för att må bra. Det är genom ökad kunskap och information som det är möjligt att upptäcka problemen i tid och förbättra framtiden för den som är drabbad.